Attends, moi j'arrive. Trois. Un. Och sen sätter du ner dem. Mm. Där kan man nästan filma nerifrån och upp. Nej, Martin! Ponke. Lirra lirkerillä laika. Mutta siitä ei ole riikaa. Oh, cool. Kynkylä se kynkylä liira. Jää, hyvä liira. Kynkylä liira. Jää, kynkylä liira. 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 Kynkylä. Kan du så göra den där minen också? Håll upp hans bok lite mer. Sen. Ja. Det. Ja. Vänta. Överlämna. Okej. Okay. Hej. Nu kör bara upp, titta, så byter vinkel igen. Okej. Jag har gjort det själv. Yes, for you. Ja. Nu kör vi. Ja, det är vatten. Det är vatten. Du kör då. Frys! Vänta, vill gå samtidigt också? Nej. Jag ska inte få min jävla röv i det. Jag är så lycklig! Jag är så bra! Fy fan, vad bra jag mår! Så. Okej. Okay. Ja, för det ska ju vara kort scen så det. Ja. Så bara käfta på dem. Ska jag köra? Ja, putta lite på den kanske. Vad fan gör du här? Men vad håller du på med? Vad sysslar du med? Sysslar jag här? Det är jag som är kungen! Jag ska inte kolla när han går eller jag ska. Nej, det är bara jag och han tackar på mig. Okej. Okay. Jag tror det var slut. Förra gången så hände det inget. Nej, jag vet. Då var det i handtaget. Skrik lite till och sen slår du. Stod du? Nej, jag satt. Nej, ni satt. Så kör bara på dem. Men vad i helvete sysslar du med? Jag var inte slyssla. Vart slysslar? Kör. Du är inte någon jävla kung här, eller? Men vad fan viftar du med armarna? Det är jag! Det! Men du är... Mm. Nej, där fan är men sluta det. Flaxa med armarna! Du ska du flyga iväg eller? Vad fan är det från? Nej, vad gör du? Satan burk eller? Nu... Ja.
Nu gör du själv. Kan man dricka det här? Ja, det är vatten. Fast nu är det... Nu! Pit. Här ska vi satana. Här ska vi satana. Satana, det är ditt. Perkele satana. Nu tittar du i kameran. Satana, perkele satana. Tjena. Hej. Jaha. Tjena. Vad är det här? Den här förmannen, han är lite ostadig. Ja. Ja. Du kommer inte bli besviken.